Tjena Marcus! Tjena Adam! Fick du gott eller? Ja det var gott! Det var gott över kanten där vi! Så var det vet du det! Han låg vid kanten vet! Så han fram med tågen bakom nacken. Han är lätt på 8-9 pannor. Galet, han var ju riktigt fin ju. Ja. Fotar han eller? Ja, någon bild på det. Åh jävlar, han är nästan på 10. Vad tror du har vägen? Släppet under kanske, kort fort. Tar du det till? Nja, släppet under. Ja, riktigt. Han var riktigt. Vad tog han där inne? Han var, det är en sten under där vid. Slå han bakom en sten med den gamla... Nej, coolt. Den gamla mötstim där vid. Ja, kanon. Mäktigt. Jävlar vilken nacke. Ja, vad fin man. Grattis. Här är gott. Jag funderar på Avi. Ja, men det är gott. Jobb, tror jag, man. Бляха, руку разрыл, однозначно. Бери под жабры ее. Ну, я мелким еще... Давай за глаза, может, бери. О, браток, тебе повезло. О, да, красава.